Ja, och precis som 1980 så finns ju Las Palmas buss. Det finns än idag. De är fortfarande verksamma. Dock har de ju betydligt nyare och fräschare bussar. Men ett företag som står sig än idag. Häftigt! Ja, här har vi vägen där bussen kommer när den kör från flygplatsen. Det var en snabb liten scen i filmen. Men det är den här vägen de passerar då. Det är den gamla vägen. Den är ganska öslig nu. Det kommer inga bussar här. De kommer lite längre upp här uppe till vänster. Där uppe går den nya motorvägen. Det är där trafiken går. Men som sagt, den fanns inte då. Och då var det här de åkte. Och så ser det ut idag. Det ligger alldeles inte i havet. Precis med kusten. Ska man säga att det är någonstans mellan flygplatsen och Playa del Ingles. Ungefär. Så ser det ut idag. Ja, nu är jag här. Där är den där scenen. Det är en väldigt kort scen i Sällskapsresan. Och det är här. Det är en nattlig scen över nästan ingenting. Las Burras heter den här lilla strandbiten här. Det är en liten vik. Ja, den är inte så liten heller för den delen. Det är ju San Agustin. Och här är lite mer liv och rörelse nu än vad det var då. Dessutom är det dagtid nu, det var kvällstid på filmen. Men det är här det ligger. Passade på att gå att filma idag, bra väder. Absolut, bra väder. Och här är nu då en parkering som alltid är fullproppad. Även när det är dåligt väder faktiskt. Ja, där står min moped också. Men det är så här det ser ut. Känner säkert igen det från filmen. Man ser ju faktiskt Corona Roca där borta också. Ja, nu sa jag rätt i denna filmen. Ja, det gör det. Jättebra. Och här är ett ställe till i San Agustin som är med i filmen. Alla vet inte riktigt var det är inspelat, men det vet jag. Jag ska ta mig dit också. Det är inte säkert det är inte säkert att det finns kvar som jag har tänkt. Men jag kommer att berätta det så att jag faktiskt jag drar dit direkt. Det är inte så långt härifrån. Vi ses. Jag letar efter Peppes Bodega. Ja, och vi är på ett av ställena där Berra och hans vän är och letar. Och vi har tagit oss dit, fast det är inte exakt samma ställe. Vi vänder kameran. Det är inte exakt samma bod, för den finns inte kvar. Den låg ju längre bort mot själva Playa del Ingles-hållet. Vi är i slutet, eller börjar på var man börjar. Ena borta vid fyren. Där finns sådana här kiosker kvar. Men det är inte samma originalutförande. Från början var de ju i betong, faststående. Sen har det ju varierat genom åren. Även där borta, som jag nämnde, där har ju varit tillfälliga i plast, skulle jag vilja kalla det. Tillfälliga de har satt upp. Men där är, just idag är det inga alls faktiskt. Och, ja, vi har ju havet här också. Och det är ju faktiskt ett av 2 ställen i hela världen där öken möter hav. Ganska unikt. Men som sagt, det är vid en sån här liten kiosk de också yrar omkring och letar. Det ser lite grann annorlunda ut. Men de finns kvar på sina ställen, men inte i samma utsträckning som de har gjort. Men ett kul inslag.
Här kan man sitta och ta en bära. Ska vi pröva och se vad de har för utbud? Fråga efter Peppers Bodega. Vi kan ju fråga efter Peppers Bodega. Nu har vi ju redan hittat och konstaterat vad det är. Men vi kan ju ändå... Man vet aldrig. Man ska inte ge upp hoppet. Vi går och kollar på kioskens utbud helt enkelt. Här är vi vid ett hotell som inte är med i filmen från utsidan. Men det är faktiskt en scen som är inspelad här, fast inuti. Hotellet heter Folias, ligger i San Agustin. Ganska känt hotell, stort och ett av de största på 70-80-talet i alla fall. Ett av de första också. Det har funnits ganska länge, jag vet inte när det är byggt, men det går att googla upp det. Så jag tänkte jag ska gå in här och se om jag hittar den där platsen där de har spelat in scenen. Och jag kan berätta här och nu att det är scenen där Gösta, som han kallas, eller heter i filmen, ringer hem från en sån här bås där det finns telefonkurer. Och han går därifrån och utan att betala, eller försöker låta bli betala. Och det är inspelat här inne. Jag vet att de kurerna de fanns kvar i alla fall för 20 år sedan. Ja, ungefär 20 år sedan. Då var jag inne på hotellet senast. Jag har varit utanför så sent som igår. Liksom. Man åker här förbi hela tiden. Men inuti har jag inte varit på 20 år. Men då fanns de här kurerna kvar. Så jag ska gå in och se om de finns kvar. Kan vara kul att se. Häng med. Jag pausar här och så går jag in och ser vad som händer. Nej, det var ju ingenting. Där dörren är, där var de här kurerna. Just nu är det jul så att de har väl julpyntat lite grann. Men här var det i alla fall. Där var en hel rad med kurer här och där har vi receptionen. Där receptionisten hon, hallå, betala. Tiderna förändras, finns inte kvar, men för 20 år sedan fanns det. Så ja. Det är så det är i alla fall. Jag gjorde ett försök. Okej, vi drar vidare. Häng med. Ja, nu är jag vid parkeringen till kamelsafarin. Det är faktiskt samma plats idag som det var då. Och det har funnits hela tiden under alla åren. Samma plats, jag tror till och med de går samma runda med de här kamelerna. Om det nu är kameler, det kanske är domedar, jag vet faktiskt inte. Det är någon skillnad där med, en och två pucklar. Men det är i alla fall här. Och jag ska se om jag kan se några kameler idag, så får vi se hur det ser ut. Jag tror det är ganska snarlikt. Det har inte hänt mycket. Jag själv åkte med från, vad kan det vara, 20 år sedan i alla fall. Ungefär halvtid från då till nu. Och sen vet jag att jag åkte dem en gång när jag var väldigt liten också. 6-8 år någonting. Men det ska bli kul att se. Vi får se vad som händer när vi kommer fram. Jag vet inte hur långt det är. Det är så länge sedan jag var här själv. Så att jag får väl knata på här och se. Hyfsat bra väder. Lite blåsigt idag, men inte så farligt. Det kunde varit värre. Och här är ju rännan för regnvatten. Det leds ju ända upp ifrån bergen. Så när det är akut regn och översvämning så rinner det ju här. Och den går ju ner mot havet. Lite promenadstråk här. Ganska många som går här ändå. Det är bara en vanlig, ska vi se vad är det för dag? Det är en fredag idag, ja. Här känns det som att jag känner igen mig, men det gör jag nog inte. Jag får gå och titta
Ja, men det visade ju sig att det var på andra sidan staketet så jag fick gå runt om. Så nu är jag förmodligen på rätt väg. Vi går åt det här hållet, ser. Ni kan hänga med under tiden. Det är inte den mest underhållna vägen om man säger så. Men det ska väl vara så. Lite spartanskt. Alltid trevligt. Ja, då bör vi närma oss. Som man kan se så är detta ganska nära fyren i Maspalomas. Och det förstår jag inte än idag varför de inte har mer med i filmen om den. För det är ju ett landmärke utan dess like. Här har vi det. Det verkar vara ganska dålig aktivitet idag. Vi ser om det är någon kamel. Jag vet ett annat ställe finns kameler på. Vi kan titta på i så fall om det skulle behövas. Men nu är det ju här vi ska vara. Ja, titta, där ligger faktiskt kamelerna där framme. Jag ska se om jag kan få en riktigt bra bild på dem. De ligger och väntar. Ja, jag går fram till dem och tittar och ser. De kanske har någonting att säga. Och som man kan se i filmen så kommer ju de Majsan och ja, jag har minne. De kommer tillbaka från vatten här, lilla rundan. Och då landar de ju här och hoppar av. Det är ganska kul att se när de hoppar upp och ner, men de reser sig på ett väldigt konstigt sätt i alla fall. Och här har man ju ingången till anrättningen. Det är väl där man betalar, skulle jag tro. Det är ju ingenting som är gratis. Men här är de i alla fall och de lever än idag. Det är nog förmodligen inte samma, det kan jag inte tänka mig. Men det finns kvar för den som tycker det är kul eller bara ser det. De har nog haft ganska många ryttare här sedan filmen spelades in. Så att det verkar väl vara en ganska lukrativ bransch. Det är populärt, helt klart. Så nu har ni sett det i alla fall. Så jag tänker väl att jag drar vidare till nästa ställe så får vi se vad det blir. Jag kan ju ta en bild på fyren också när vi ändå är här. Jag tycker ju den är väldigt pampig. Nej, det kan vi inte göra för jag ser inte den här.